Nej, men nu tror jag inte att han har den där ändrat sig. Nu. Okej, okay. Jag går upp ur sängen. Ja, var det där borta? Nej, den är här borta. Där är den. Snyggt. Ja, okej okay, då. Kan vi gå ut till barnen? Ut till barnen! Nej, vi ska ju öppna lådan. Lådor! Lådor! Är det Burn? Mr. Burns? Nej, det var... Det var. Det är det. Good morning, children! Hello! Hello, children! Children! Papa, papa, children! You be nice children, okay? Children! Let me have you, children! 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 Stay in school! Stay in school, children! Oh, oj, I'm sorry, children. Det är inte bara var nu. Well, so maybe, yes. Yeah. Varför har inte de bläckfiskfenor? Ja, men de... Okej. Det förklarar sig slutet. Kom nu. Vi går i köket. Vi vill ha kaffe. Jaha, vill du verkligen spoila det? Nej, det vill jag inte. Nice to see you. Barbarna sätter och slänger sig. Jag kramar. Jag känner mig så energisk den här morgonen. No. Spänk det där för morgonen. Spänk han. Jag vet inte vad du pysslar. Jag vet inte riktigt vad en erotik är det jag skulle klassa det som. Make coffee. Här borta. Här borta. Det här påminner om en gammal film. What? Kaffe är där uppe. Okej, okay, jag tar det. Oh, snyggt! Jag har det! Nej, det var inte kaffet. We got this! Jag har det! Kaffe! Fyll på! Där. Fyller du på som fan? Nej, det gör du inte! Oh, det ser du väl? Är det klart? Nej. Jo, det där vi måste sätta dit kokaren för. Nej! Fort! We failed! Nej. No! Släng på alla knappar! Gud, så! Släpp den där nu! Mjölk! Släpp kaffet! Släpp kaffet! Oh, gud, det är där uppe! Krabbar! Vad är det du heter? Vi ska ha kannan den ligger där borta! Ja, men jag går inte till kannan då! Ja, grön! Där är våra fisk från bröllopet! Så, nu kan man där! Tryck på rött! Oh, nu! Så! Hopp! Så! No! Down! Nu! Jag tryckte om fan nu! Ja, det blir kaffe nu. Nu blir kaffe. Mjölk. Just kommit. Öppna. Jag har ju öppnat den, men det går ju iväg. Grön, är det här mjölk? Nej, den är på nedre våningen. No! Grön! Vad är mjölken? Jag har mjölken! Jag har mjölken! Ut i Stacy. Säg lite ut mjölken. Stacy! Nej! Glömde mjölken! Jag tappar mjölken! Släpp bordet! Jag tappar mjölken! Meltdown! Tillbaka! Jag kan hämta ett bord. Ta mjölken. Släpp rått! Jag har mjölken. Ja, det går. Kom då. Äta dig lite. Kom, släpp inte mig! Mjölken är ju där! Ja, men under ett bord! Sparka bort bordet då! Men! Nu. Karate! Var är hon då? Hon är här någonstans. Vill du bara... Daisy! Häll mjölken i skåp! I helvete! Ja, det är inte jag längre, jag har ju ben tror jag. Gul är det. Nej, gul ja. Häll mjölk! Men jag har en stol istället. Nej, jag har en stol. Det är Rickard och jag som är armarna. Det här är kört. Okej, lycka till. Mjölken ligger bredvid Tommy. Jag ser det, men jag kan inte styra armen. Nej, du fattar inte hur svårt det är. Okej, ta den. Ja, vi kanske ska gå närmare sen. Så ja. Nej, det är inte... Ta den. Ja, vi får inte knappa ta den. Så ja. Och så tillbaka. Nej, förlåt. Men! Timmy! Släpp lilla! Nej. Du behöver inte trycka på den, eller har den. Du behöver bara ha den över. Jo, jag vet, men du fattar inte hur jävla svårt det här är. Ja, visst. Så. Nej, släpp. Okej, jag har helt andra knappar när jag har... Armarna, ja. Ja, men det är helt andra knappar. Det är de två. Och nu har han ju så lyckades du göra. I fixed. Drink some coffee. Yes, sir. Jajamän, kaffe som fan, ja. Ah, in här. Jävlar vad smidigt. Dan. Okej, så drick kaffe. Nobody is a better thing. Okej, smaka av. Luta slå dig i kaffet. Drick kaffe, smaka av. Du dricker kaffe runt din egen. Okej. Okay. Wow. Ja, det där var att dricka kaffe. Så, nu ska vi ut. Det där var banne med att dricka kaffe. Det här är svårt. I got this.
Vad ska vi göra nu? Jag vet inte, vi... Get mover from the... Get mover. Vi ska in i... Vi ska inte... Det här är väl en gräsklippare här inne? Ja. Nej, det var båt. Ja, där var det. Jo, där är jag. Nej! Dörrjävel. Jag ska bara göra en... Okej, bra. Det är bra. Bra, nej, nej, nej. Jag har den. Nej, då är det en boll. Fan. Bolla mig. Kaffekoppen. Vad ska vi ha? Kan jag slippa? Jag har den. Fan, boll. Och då har du en dörr. Så, här. Ta gräs. Nej, boll. Men det är boll. Fan, så många bollar behöver man inte i en familj. Nu har den. Vi har den inte. Jo, du har den. Eller? Nej, jag har inte den längre. Gul. det är mest ett walking jobb det här. Nej, man måste göra den. Det var svinga den som en... Svinga den, snurra runt. Svinga. 360. Det är så här man klipper gräs. Det här är helt okänt sätt att klippa gräs på. Kom, Rickard! Rickard, det är så sämst. Men jag gick ju till andra hållet nu. Akta blommorna! Vilken blommor? Jävlar! I don't see any blommor. Rickard! Jag har femat den här åt. Nej, men överallt. Nej, ja. Nej, vänta. Gräset, Rickard. Kipp igen, Rickard! Det var inte upp i den själv. Nej! Då var det väldigt såhär, ja, okej. Det var fortfarande awkward. Jag vet inte, så här awkward. Swing it! Men när du gör den. Om du aktar på dig. Så ja. Så. Ja, så har vi två till. Ja, en till, och så en till. Ja. Oh. Ja. Släng den åt helvete nu. We do your den. Helvete heller. Jaha, ska vi ta... Vi ska hit. Ja, det finns tråk. Tråk här, lyfter bort. Armarna, ska bara rycka upp den där. Och inte förstöra trädgården. Ställ ner fötterna bara. Ställ ner fötterna! Okay. Du förstör vem de sätter ner dem, så håll dem nere bara. Snyggt! Ska vi gå? Nu får röd gå fram ett steg. Okej. Okay. Så, perfekt! Wow, du börjar ju kunna det här. Och där! Och så kanske jag går fram ett steg där. Så! Nice. Och så går vi. Gud. Vad ska vi göra nu då? Vi ska börja det! Ja. Jag är utsvulten. Kom igen, det går. Så. Nej, släpp frun. Nej. Jo. Kommer tillbaka en runt. Jo. Hamburger. Aj, jag bränner mig. Aj, jag brinner. Där då. Okej, andra sidan. Över bordet. Du får öppna grillen. Ja, det är bra. Okej, nu har jag gott det. Där, nu. Perfekt för grön. Där. Close enough. Åh. Ah, titta. Vänta. Släpp också. Nej, man kan hålla den. Det är fancy. Ja, men låt den ligga kvar. Ja, vänden. Nej, den är rå. Den är klar. Den är klar. Den får tomma. Åh, oh, herregud. Mitt ben sitter fast i bänken. Så, vänta. Nej, det sitter fast. Det skulle bli ett problem. Jag kan faktiskt inte röra mitt ben. Mitt ben sitter fast. Du får dra tillbaka. Så. Åh! Oh. Hej! Oh, hello, my beautiful wife. Ska vi bara... Death pose. Oh. Just grilling. Nothing fishy here. Just ordinary. Nothing fishy here. I'm just a family father. Oh. Men låt mig grilla här, början! Den är klar. Den ser klar ut. Ja, den är klar. Okej, bra. Och så nästa. Det här, vi måste hitta den här sen också. Men ska vi inte lägga dem på? Jo, vi kastar ju vägen när han börjar nu. Den blir klar direkt den här. Jävlar vad klar den är. Ska vi gå mot bordet nu då? Nej, den ligger på. Gå mot bordet. Ja, men vem är det som släpper den? Grön har den. Som måste jag. Men jag försöker kasta dem bort för att börja, men det går inte bra. Nej, no shit, säger du. Ska jag ta handen under? Det är väl så här man grillar. I see no problem with this. Grillat. Sådär ja. Varför gjorde du två de andra också? Det var inte jag som fick dem några gånger. Så, måste vi hämta den tredje. Ja, men jag som är. Den tredje här nere. Tracy! Nej, då tyckte vi var klara. Tracy! Han fick ingen hamburgare. Tracy! Jag vill ha den ändå. Vi ska köpa wood där nere. Jag vill ha en hamburgare. Ge mig den. Ja.
Min namn är det. Min namn är det. Vadå schizo liksom? Okej, okay. Köpa wood. No. Så, han bara, liksom. Så! That's how we do it! Okej. Lägg fram träet. Ja, jag försöker. Hugger du på plats? Nej, det gör du inte alls det. Hugger du din hand? Kom igen ner dig! Oh! Yay! Combo, eller något. The axe is my dream sword. Men kan du sluta så jag får upp en ordentlig? Kan du inte snurra runt? Tack. Oh, ja. Hoja! En kvar. Kan ni stå helt still? Tack! Grön! Helt still! Grön, jag slår dig i benet. Kan man choppa av sig i ben? Lägg upp benet helt, på... Helt! Lägg upp benet på snubben! Hugg den! Hoja! Jag skulle inte ge en hamburgare till den här familjefaren. Men du var ju så duktig. Vad är det med dig? Vad? Hugg med! Jag är fan vänd, jag vänd åt fel håll. Det är inte så jävla enkelt. Jaha, okej. Nej. Om det var det så är de nog döda om vi ska lyfta upp dem. Åh, krama trä. Gul, krama trä. Grön, vi går det här hållet. Gul. Håll fast i trädet. Håll fast i trädet, gul. Kan inte. Håll fast i, nej. Ta upp den där nu. Har den. Hur lyfter man den? Såja, så gör man. Okej. Du måste få av tomterna. Med benen eller? Ja. Ja, det är klart. Vad händer om jag släpper dem? Det är hårt. Oh no, second gnome! Vadå, de märker ingenting eller? Hey, what's going on over there? Nej, okej.